Då hälsar jag dig välkommen till kyrkan. Roligt att se er som är här i byggnaden. Och välkommen också till dig som följer den här konserten på YouTube, på livestreamen. Väldigt kul att vi kan ha en konsert här ikväll, trots dessa coronatider. Vi får vara varsamma och inte vara för nära varandra, och även när vi går ut sen att knö inte, utan gå kanske en bänk i taget eller några få i taget, så vi inte hamnar i trängsel. Jag heter Gustav Bäckström och jobbar här i Lysekils kyrka som kyrkomusiker. Men idag är det inte jag som ska musicera, utan vi har äran att ha Kristina Stegman här, som är konsertpianist och konsertorganist. Och hon kommer börja med ett stycke på orgel, som är en orkestertranskription av Beethovens sjunde symfoni i A-dur, första satsen. Och sen så kommer hon ner och spelar piano. Det kommer bli fantastisk musik, och hon är väldigt duktig. Och ja, det kommer bli en fantastisk konsert. Vi har den här konserten som en jubileumskonsert för Beethoven, som det är 250 år sedan han föddes, och han är verkligen en av de personerna som har haft mest inflytande på musiken i Europa och ja, mycket musik i hela världen helt enkelt, ända till idag. Mycket musik som är känd, och också att han har påverkat mycket musik och påverkat musikhistorien med hur man är en konstnär och hur man är, ja, vilken musik man får göra, vad som är tillåtet och okej och så vidare. Så han var verkligen en nydanare av sin tid. Så det är kul att uppmärksamma det idag. Ja, ni ser, hoppas ni har fått ett program. Och ni som följer på nätet kan hitta programmet och vilka stycken det är i beskrivningen under videon. Och där kan man också hitta ett swishnummer. Ni som har fått ett program här i kyrkan kan hitta det på baksidan av programmet. Och där kan man sen, om man vill, stötta kyrkans musikverksamhet. Och om man önskar se fler sådana här konserter, så kan man ge en gåva. Det kostar ingenting, liksom. Vi tar inte något betalt, men man får gärna ge pengar om man vill. Man kan också ge kontanter vid utgången. Det var det jag skulle säga. Då kör vi. Jag vill börja med att be, och så ska klockorna ringa oss samman. Så jag tackar dig Gud för att vi får vara i kyrkan idag. Och jag tackar dig Gud för de som är med på livestreamen hemma. Och jag ber Herre för den här kvällen, att du Herre skulle vara nära oss med din heliga ande, med din närvaro, omslut oss på alla sidor. Och låt musiken, Herre, röra vid våra hjärtan. Och Herre, vill att du skulle tala till oss genom musiken, att du skulle röra vid våra inre, så att vi kommer närmare dig. Och hjälp oss att förstå mer av vem du är och vilka vi är i dig. Tack att vi får fira Beethoven idag, och tack för vad hans musik har fått betyda för så många människor i så många år. Och vi ber Herre att den skulle få betyda någonting nytt för oss här ikväll. Jag ber för Kristina, att du fyller henne med inspiration och din ande. Och låt henne bara få spela, ja, fylld av dig, helige ande. Vi lägger den här kvällen i dina händer. I Jesu namn. Amen.
Medans Kristina kommer ner så ska jag läsa dagens saltarsalm som hör till den här söndagen, nämligen saltaren 62. Bara hos Gud har min själ sin ro, från honom kommer min frälsning. Bara han är min klippa och min frälsning, min borg. Jag ska inte vackla. Hur länge ska ni storma mot en enda man? Tillsammans slår ner honom som en lutande vägg, en fallfärdig mur. De rådslår om att störta honom från hans höjd. De älskar lögn, de välsignar med sin mun, men förbannar i sitt hjärta. Bara hos Gud har du din ro, min själ. Från honom kommer mitt hopp. Bara han är min klippa och min frälsning, min borg. Jag ska inte vackla. Hos Gud är min frälsning och min ära. I Gud är min starka klippa, min tillflykt. Lita alltid på honom, du folk. Utgjut era hjärtan för honom. Gud är vår tillflykt. Människors barn är bara en vindpust. Myndiga herrar sviker. I vågskålen är de för lätta. Tillsammans väger de mindre än luft. Lita inte till våld. Hoppas inte på stulet gods. Fäst inte hjärtat vid rikedom, även om den växer. Ett har Gud talat, två ting har jag hört. Hos Gud finns makten, och hos dig, Herre, finns nåd. Du ska löna var och en efter hans gärningar. Hej kära vänner, framförallt vill jag säga ett stort tack till församlingen och till dig David, det att jag fick komma hit och spela för er idag. Jag är helt överväldigad av den fina stämningen av, ja, av visioner i Lysekils församling. Det är fantastiskt, det är att man också har med en sån kollega som verkligen leder och lyfter det hela. Otroligt stort tack. Ja, som ni ser i programmet, det är både symfonisk musik och pianosonater. Beethoven, han är en av största namnen i europeisk musik, men samtidigt man ska kanske komma ihåg hans personlighet som är väldigt stark, inte alltid bekväm till övriga världen, och han är känd för sitt uttalande att ja, ni är många grevar och kungar och högheter, men jag är bara en. Och det sagt han i samband med att han inte märkte någon högbördig person som han skulle hälsa på fint. Och han missade det och fick han fråga, varför hälsar du inte först på en kunglig person? Och han tyckte att ja, ni är många och jag är bara en. Han var mycket medveten om sin mission, om sitt uppdrag inom musiken, liksom, som han såg sig själv lite oberoende av alla världens regler. Och det känns i musiken lite rebellande, lite hög energi, otrolig hög energi faktiskt. Så den satsen som jag valt nu, sjunde symfoni, det är lite mindre dramatiskt, men det är otrolig glädje. Det är en sån glädje som bara blåser bort liksom allt. Så, det är lite skillnad från den som jag kommer att spela. Det är mycket kända pianosonater och satser som ni ska höra. Så kallade Moonshine-sonat, Moonlight-sonat, Moonshine, patetik och appassionata.
namnen kör inte till musiken. De hittades på mycket senare. Så alla känner till Mönchensonaten, men Beethoven aldrig skrivit det. Han skrivit sonata quasi una fantasia. Alltså en sonat som en fantasi. Det är tre satser i det, inte bara den lilla början som alla vet att det finns. Så det är en första del, väldigt kort andra del och största är tredje delen också. Så det spelas oavbrutet som ett helhet. Så senare kommer en andra sats ur sonatpatetik som ni känner mycket väl till också. Och så appassionata är en av mina stora favoriter, så jag tog en tredje sats ur detta och gjorde som en hel sonat med tre sonater. Så om jag skulle spela tre hela sonater skulle det ta 2 timmar och det kunde inte vara ikväll kanske. Så, nu ska jag inte prata mera. Stort tack igen och vi tar vandring till pianomusiken nu.
Tack Kristina för att du kom hit. Är det så att du har ett extra nummer också? Ja, inte omöjligt. Ja, jag vet vad alla förväntar sig egentligen. Det är det mesta folk känner till. Man säger med Beethoven, okej, Månskensonaten, ja, för Elise. Så, alltså Elise var hans pianoelev, fast ganska så vuxen över tonåren i alla fall. Så. Men man kan tänka vad man vill, men det är till elev, det är övningsstycke, så tänk på det. Och det är lite större än bara början, det finns några variationer, så jag spelar hela för Elise. Och så tänkte jag säga att det finns en CD som jag hade gjort en gång i tiden. Jag har 5 CD jag spelat in, men det här är helt piano-CD. Och här finns faktiskt Beethoven, sonat, en annan, otroligt vacker också. Så Chopin, Beethoven, Brahms, så vill ni ha något minne av den kvällen så fråga mig efteråt. Tack, nu kör Elise.